Jag heter Roda Abdalle och kom till Sverige för 8 år sedan som ensamkommande tjej. Jag är 24 år gammal och i detta program undersöker jag situationen för ensamkommande barn i Sverige. Det har kommit många tjejer också, men grejen är att de inte syns. De vågar inte synas för att de har växt upp ett sånt samhälle, ett sånt kultur att de inte vågar visa sig. Det är jättemånga som har flytt från sina familjer. De har kommit med massor av problem. De har kommit med massor av uppmaningar. Släkten som jag har, de hotade mig att om du kommer tillbaka till Afghanistan, vi dödar dig. Så det finns ju många olika exempel av hur flickor och kvinnors värdighet kränks dagligen av hederskulturen, men också av lagar och regler som finns i landet. Och då kommer jag aldrig förstå hur Migrationsverket kan skicka hem en flicka som har rymt från misshandlade mannen eller rymt från den mannen som hon har blivit tvungen att gifta sig med. Jag vill att alla ensamkommande tjejer ska få samma möjlighet och samma chans som jag har fått när jag kom till Sverige.